De är iväg för SM för två gästar. Mycket snabb invändigt nummer ett Popilou som enkelt tar ledningen för fyra Gordy. Sist iväg nummer 11 Chantal. Tas lugnt från början. Fem Pinerolo och utvändigt om den 10 Obrook. Nummer ett Popilou får pressa fyra Gordy som trea. Nummer 8 Mesmerize. Fyra just nu 7 Whiskey Sour. Har snett utvändigt nummer 3 Max Martin. Lite stopp där såg det ut att vara för nummer 2 Kanons Elektra. 6 B Thanks, 4 från slutet har utvändigt om sig. 11 Chantal, 10 Brook avslutar fortfarande. Gör 5 Pinerolo och första 4 på 24 och 1. 4 Gordy får nu utvändigt en riden. 1 Popilou utvändigt där tredje. 3 Max Martin i fjärde. 8 Mesmerize i femte. Nummer 7 Whiskey Sour. 11 Chantal mellan hästar. 2 Kanons Elektra leta lucka. Långt ut då, 5 Pinerolo som följer nummer 7 Whiskey Sour, 3 Max Martin tar över, 1 Popilou, 2 den andra på 25 och 6, 3 Max Martin leder, 11 Chantal som 2. Det är så att de kommer långt utifrån också, nummer 9 Muscle Shoals, men 3 Max Martin tar hem SM, 3 Max Martin för 11 Chantal, hårt om tredje. Maria Andersson, bro på